Rak ordföljd. Marken, på, snön, faller, mjukt. I vilken ordning kommer orden? PDF att ladda ner finns i filmens beskrivning. Beskrivningen under filmen. Ladda ner PDF. Jag snäll är. Vilken ordning kommer orden? Jo, jag är snäll. Och stor bokstav och punkt. Punkten kom lite högt. Där. Nästa. Eller jag kan berätta först. Man har ju subjekt först och sen verb. Och här är adjektiv. Jag är snäll. Äter hunden maten? Och det här är rak ordföljd. Tänk på det. Så. Hunden äter maten. Stor bokstav. Hunden äter maten. Det är subjekt, verb, objekt. För om verbet kommer först, då blir det en fråga. Och då är det inte rak ordföljd. Nästa. Inte imorgon hon komma kan. Ja. Hur kan den där bli? Jo, vi måste hitta subjekt först, förstås. Hon är subjekt. Efter subjekt kommer verb. Men här är ju två verb. Då måste ju hjälpverbet komma först. Hon kan. Och i en huvudsats kommer inte efter första verbet. Inte kommer efter första verbet i rak ordföljd. Så då måste det komma här. Och sen måste ju andra verbet komma och tiden sist. Hon kan inte komma. Imorgon, då blir det rätt. Stor bokstav och punkt. Nästa mening. Sönder gick igår bilen. Vad kan vara subjekt? Ja, här är verb, här är tid, här är adjektiv eller partikel. Preposition, kanske ett partikelverb, att gå sönder. Det betyder att något blir trasigt. Aha, okej. Subjekt, bilen, verb på plats två, partikel och tid. Bilen gick sönder igår. Stor bokstav och punkt. Då blev det rätt. Nästa. Mjukt. På. Snön. Marken faller. Ja, vi har ju verbet där i alla fall och det ska på plats två,
Så det ska vara här någonstans. Och mjukt är ju adjektiv, på är preposition, snön är substantiv, marken är substantiv. Men kan marken faller på snön? Nej, snön. Snön måste vara subjekt. Snön faller mjukt på marken. Där blir ju mjukt adverb. Det hör till faller. Okej, och här har vi subjekt, verb. Hur faller snön? Jo, det faller mjukt på marken som blir plats. Rak ordföljd, stor bokstav och punkt. Snön faller mjukt på marken. Nästa kvart börjar lektionen om en. Oj, vad många ord. Var har vi verb då? Jag börjar är ju verb, så det måste ju komma på andra plats. Det är på andra plats kanske. Kvart. Ja, det låter ju som att det är tid. Ja, man säger om en kvart. Det är ju ett tidsuttryck. Och tid står sist. Om en kvart. Och vad börjar om en kvart? Jo, lektionen. Lektionen börjar om en kvart. Vi har subjekt och verb och tid. Rak ordföljd. Stor bokstav och punkt. Nästa. Gulliga kanin, morötter äter vår. Ja, först har vi ju verbet här, äter. Det vet vi att det är verb. Kan morötter äta? Nej, de kan inte äta. De måste nog vara objekt. Flytta bort den lite. Vår kan ju vara både substantiv och possessivt pronomen. Kan det handla om våren? The spring. Nej. Det där måste nog vara ett possessivt pronomen. Och jag tror att man äter morötter. Ja, en kanin kan vara gullig, söt. Vår gulliga kanin äter morötter. Se där, så måste det bli. Vår gulliga kanin är subjekt. Och sen verbet på plats två och objekt. Ett subjekt kan vara flera ord. Stor bokstav och punkt. Nästa. Kroken på hänger nycklarna. Var är verbet? Var är verbet? Nycklar? Nej, det är inget verb, det är substantiv. På, det är preposition. Kroken, det är substantiv. Då måste hänger vara verb. Okej, då vet vi. Hänger det verb ska vara på plats två här någonstans. Här måste det vara ett subjekt. Vad kan vara subjekt då? Kroken hänger på nycklarna. Nej, nycklarna hänger på kroken. Ja, när jag kommer hem hänger jag mina nycklar på kroken. Då vet jag var de är. Så, nycklarna hänger på
kroken. Det var bra. Det lät bra. Då gör vi en stor bokstav. Nycklarna. Och sen kroken med en punkt efter. Nycklarna hänger på kroken. Subjekt, verb och plats. Nästa. Datorn inte fungerar skärm. Ja, vi har ju verb och inte. Och det är rak ordföljd. Och då kommer inte efter första verbet. Och det är bara ett verb. Då sätter vi inte efter verbet. Datorn fungerar inte skärm. Det låter konstigt. Datorns vad? Datorns skärm. Datorns skärm fungerar inte. Här har vi det. Så blir det. Datorns possessivt där. Genitiv. Datorns skärm fungerar inte. Och då blir man jättearg när datorns skärm inte fungerar. Nu sa jag omvänd ordföljd. När datorns skärm inte fungerar, då är det bisats. Då kommer inte före verbet. Men här är det huvudsats. Och det blir datorns skärm är subjekt, fungerar är verb och inte efter verbet i en huvudsats. Då tar vi och gör en stor bokstav på datorns och punkt. Sista meningen. Står, skor, smutsiga, golvet, på, det. Jaha, då ska vi se. Vi har ordet det. Och det brukar ju vara ett formellt subjekt. Vi har ju en preposition här på. Det är nog förmodligen en plats. Kan man säga på står? På står? Nej. På skor? Nej. Det ska ju vara bestämd form på substantivet om det är en preposition för. Det är adjektiv. Det måste vara på golvet. På golvet. Det måste vara sist för det är plats. Och det är ingen tid här. På golvet. Där ligger det många saker. I alla fall hemma hos mig. Okej, och vi sa det är subjekt. Och så har vi verb. Och där har vi ett adjektiv och där är substantiv. Adjektiv står före substantiv. Här har vi det. Yes! Det står smutsiga skor på golvet. Jag tror att detta kan vara i vilken lägenhet som helst. I alla fall i min lägenhet. Där kan jag säga, det står smutsiga skor på golvet. Nu blev det rätt. Subjekt, verb, objekt. Smutsiga är adjektiv, skor är plural. Då är det ett A där. På golvet är ju plats. Vi har preposition före substantiv. Då är substantivet i bestämd form. Jippi! Sista! Nu så ska vi se. Stor bokstav. Det står smutsiga skor på golvet. Och punkt. Det står smutsiga skor på golvet. Ta bort dem eller tvätta dem. Bra! Där har vi alla meningar i rätt ordföljd. Och detta var rak ordföljd.
Hoppas att du förstår detta nu. Hej då! Här kan du lära dig mer om ordföljd. Skanna koden.